Stockholm TV står här idag med två tjejer från Värmland. Vad heter ni och gamla är ni? Jag heter Elin Englev och är 15 år. Jag heter Cecilia Ruta och är 15. Var kommer ni från någonstans och vilken klubb spelar ni? Jag kommer från Hagfors och spelar i Hagfors IF. Jag kommer från samma klubb. Är detta ett första år på Starcamp? Ja. Ja. Det är båda två ett första år. Vad har ni tyckt om veckan som har gått? Den har varit helt okej och det har varit skitkul. Ja, den var bra. Det lär mig många nya och så. Jättebra. Vad har varit det bästa från vecka 4? Ledarna. Ledarna och prata med dem, de var roliga. Jättebra. Kommer ni komma tillbaka nästa år tror ni? Självklart. Ja, absolut.